Välkomna till ännu ett avsnitt av Ylves hörna. Idag har vi Asarums alltid så välfrustrerade Josef Borges. Ni leder serien. Stämmer. Det går bra om ni går som tåget. Börjat bra, började med två oavgjorda. Sen vunnit resten. Så än så länge går det enligt planerna. Du spelade i IFK innan du stack till Asarum. Berätta lite om den övergången. Det var väl brorsan som var uppe och testade, så hängde jag med. Sen så gjorde jag en träning. Sen ville de att jag skulle börja. Och det kändes rätt. Sen en stor anledning var jag också att jag fick jobb av dem. Ja. Men sen har jag flyttat in i gruppen tycker jag, och ett skönt gäng. Så jag ångrar ingenting. Du trivs, man. Jag trivs. Det skedde en incident på Vägga. Kan du berätta lite om den? Jag har fått lite skit sen vi lämnade. Folk som har ringt och skällt på oss. Sen var jag, Marin Ladan, Sörsborgs United, åka till IP och kolla på fotboll. Så skulle Marin bjuda, men han tänkte att vi plankade in istället. Så fick man lite ord därifrån. Så avreagerade jag mig på Facebook. Ja, det var helt rätt tycker jag i alla fall. Du sa att du plankade in. Hur många matcher har du plankat in på i år? I år? En. En har blivit en. Det blir nog inga fler efter det. Ja, där hör ni. IP och Hällaryd och Högadal och Vägga. Det är den största plankan i hela stan. Fixa det. Berätta, vi har spelat ihop. Ja, du kan berätta lite. Vi hade det ihop. Och... ja, det var ju ett helt nytt lag när jag kom hem från Barcelona. Det var du, Marin bland annat, som vi lär känna. Som hävdade dit om jag inte har fel. Nej, det är bra spelare. Och mot bra spelare som back får man ju använda lite fula knep. Så det blev lite slag under bältet från båda hållen. Så på träningarna så började vi bråka. Kom upp till omklädningsrummet helt blodiga i mun. Och bokstavligt talat blödde båda två. Och där uppe var det bara... inga problem, kör vi. Som det ska så vara. Ska vara så. Precis. Fick gav några armbågar. En eller fem. Det blev lite så. Ja. Det var bra, det var gött. Det var gött. Målsättningen i år med Asarum måste ju vara hög. Så som ni har spelat. Ja, vi är ett ambitiöst och seriöst gäng. Och vi har ju målsättningen att gå upp. Och ja. Än så länge så... går det enligt planerna, men det gäller att fortsätta jobba och vara ödmjuka till uppgiften. Så... sen har ni Vigge med. Vigge. Riktigt bra spelare. En av de största talangerna. Verkligen. Så det kan vara kul att ha spelat med ett blivande fotbollsproffs. Ja. Hoppas han kommer ihåg med när jag tjänar pengar sen. Hoppas han kommer till Ylves hörna med. Wink, wink. Det var allt för idag. Tack så mycket.